Hej! Idag har jag tagit mig till Eslöv för att träffa Magnus här på fabriken i Eslöv. Här ska vi gå igenom vår produktion av Anamma. Så häng med in. Hallå Magnus! Hej Johan! Du, nu har jag äntligen tagit mig hit till Svea, produktionen på Anamma. Och idag ska du visa mig hela processen. Det ska bli jättespännande. Och var är det vi står nu? Nu står vi på vårt råvarulager. Allting kommer hit torrt i pappsäckar. Ja. Soja, metylcellulosa, kryddmixer och allting annat och hanteras på pall här ute. Du känner också att det här är lite svalt. Ja. Det gäller att behandla det rätt från början. Så att tempo på luftfuktighet är jätteviktigt. Kan vi inte försöka ta oss in i produktionen istället? Nu, jag är superspänd på att se produktionen faktiskt. Så du, det tycker jag. Då gör vi så. Ja. Ser bra ut, Johan. Eller hur? Nej, nu tror jag så. Det som är bra med att ta på sig de här kläderna, det är att man är på väg in i produktion. Ja. Då vet man att man är någon på gång. På gång. Nu är vi inne i produktionen på Härligt. Sidan. Här har vi fyra stycken produktionslinjer. Där vi producerar färs, både formbar och vanlig vegofärs. På en separat linje. Vi har en linje där vi kör våra friterade produkter. Vego, snitzel, nuggets och vegobullar. Bullarna ska du faktiskt få se då när vi producerar. Nej, sen har vi en steklinje till borgare och en korvlinje där vi kör olika sorters korv. Chorizo, vegokorv och prins. Och idag kör vi prinskorv. Vad roligt. Ja, det är inte förväntat mig att det skulle vara lite större. Det är ganska tajt och det är ganska... Det är väldigt tajt. Ja. Det har investerats väldigt mycket här de senaste tre åren. Så att jag skulle säga att det har inte plats till så mycket mer till. Nej, jag ser det. Men det är effektivt. Mycket effektivt, ja. Härligt. Vårt uppvägningsrum. Här tar vi in allting från vårt råvarulager direkt och väger upp i stora bassänger. Här har vi en typ av soja som heter Textura. Och den är ju som man säger extruderad när ni får den. Ni får inte hit hela sojabönor så att säga. Ja, det är helt rätt. Sojabönan kan vi inte hantera allt, utan vi måste ha den extruderad. Ja. Och var kommer just denna ifrån då? Främst från Serbien och Nordamerika. Okay. Köper ingenting från Sydamerika. Nej. På grund av debatten om skövning av regnskog och så vidare. Precis. Det här är en typ av soja som vi använder som bas i våra produkter. Ja. Skiljer sig lite från den när vi tittar på, men... Den här skiljer sig väldigt mycket. Du ser att den är mycket, mycket mindre i storlek. Den här är ju för att ge konsistens på smeten så att den blir jämn och fin. Ja. Men totalt har vi väl 7 eller 8 sorters olika soja i olika kombinationer i produkten. Det viktigaste är ju att sojan är olika stora och får en olika textur i produkten. Ja, det är det som gör att den får olika textur då. Korvsmeten ska vara lite slätare. Exakt. Än den formbara färsen till exempel. Exakt. Helt rätt. Ja, det är ju rätt så få ingredienser egentligen. Det är soja. Det är kryddmix som vi köper färdig. Ja. Som innehåller olika sorters kryddor beroende på vilken produkt. Exakt. Det är olja. Det är vatten. Det är metylcellulosa. Men vad är metylcellulosan för? Vad är det den gör? Det är ett förtjocknings- eller bindemedel som framställs ur cellulosa. Ja. Det finns i växter, i cellväggar hos växter. Ja. Det är mycket för att hålla ihop till exempel de formade produkterna som korv, borgare och snitzel. Ja. För att man ska få rätt konsistens på smeten. Ja, okay. Ja. Nu har vi blandat smeten till vegobullen. Ja. 3200 kilo åt gången. Det är en batch. Det tar ungefär 2,5 timmar att blanda. Och så går det via röret ner här i formaren. Pumpas in. Det ser inte ut som en bulle här direkt. Nej, det gör inte det va? Nej. Den är inte så rund och fin här. Det som händer i nästa steg är rätt häftigt. Jag har en bullrullare här. Ja, så gör de lite mer runda. Och sen händer man en hel del i fritösen också, när man trillar ner i oljan, att de ändrar form lite grann. Så formning, bullrullning, fritering. Och sen går det direkt i frys också. Hur gör det? Det är helt många som kommer. Ja, det blir ju en 2 miljoner bullar knappt om dagen. Det rullar man inte hemma i köket. Nej, det gör man inte. Det kan man. Och vad är denna maskinen? Är den, väger den upp? Eller? Det här är en våg egentligen. Med massor med vågskålar som väger in kontinuerligt och sen släpper ner i en påsmaskin. Då är denna ganska viktig? Ja, den här är extremt viktig, annars blir det fel. Ja.
Och det vill vi inte. Här kommer bullarna färdigpackade i påse. Och detta här är absolut den tystaste avdelningen på hela fabriken också. Ja, du hör det. Och sen går det vidare till metalldetektor, viktkontroll och sen vidare och paketeras i en kartong. Och sen ut på fryslagret. Ja. Det är snabba puckar. Mycket snabba puckar. Det är ändå en fryskedja vi ska hålla hela vägen. Exakt. Det blir lite roligare nu att öppna en sån här kartong nästa gång. Rosenkål, bullarna, syltlök, grönkål, rotselleri, syltade senapsfrö och lite grädde. Så det får koka ihop som en liten ragu. Hallå, ja. Hej. Det ser smaskigt ut. Så vill du prova? Gärna. Börja då. En ganska trevligt sätt att laga vegobullar på. Mm. Visst har vi produktion av ärta också, inte bara soja. Ja, du har helt rätt. Ja. Och dessutom så är det en svenskodlad nu. Det är inte dumt. Nej, det var det ju inte tidigare. Den klarar inte av förädlingsprocessen till färdig produkt. Så att, det där är fint. Vi kör dem på samma linje dessutom. Men inte samtidigt då, med tanke på allergenrisken. Yellow mustard. Sriracha mayo. Sellerikräm. Syrad vitkål. Det grönkål. Picklade senapsfrö. Du vet ju vad det är, Max. Det måste vara Boston. Det måste vara Boston-gurka. Mm. Fan vad gott. Gott. Mm. Men du, nu när vi har jobbat tillsammans hela dagen när i fabriken. Man fattar att det är rätt mycket hantverk bakom fast det görs i stor skala. Mm. Man ser ju hur ni har utvecklat fabriken och allting där. Det är ju en rejäl investering för det första, inte bara i maskinutrustning men även i personalen. Det är egentligen det som är det viktiga. Ja, absolut. Mm. Men det är ju som ett storkök, fast större kan man säga. Som ett storkök. Vi har investerat i rätt maskinutrustning för att minimera vattenförbrukning, elförbrukning. Men också jobba väldigt mycket med svinn, matsvinnet. Vi ser ju direkt nere på fabriksgolvet att det är ganska rent. Ja, det är otroligt rent. Alltså, det tar hand om det man får in, så att säga. Det är faktiskt renare än i många kök. Det står jag för. Vi har varit i båda. Var inte så rädda för prefab, för att det här är ju egentligen bara ett stort storkök. Det görs av människor, bara blandas i större baljor och stekt i större stekbord egentligen. Mm. Och gjort med lika mycket kärlek som inte. Exakt, och det märker man när man har varit här. Så du, Magnus, tack för idag. Tack själv. Jättekul att ses. Tack själv. Jag kommer tillbaka igen och hänger lite. Ja, du är välkommen. Ska jag ta disken? Ja, gör det jag själv. Tack.